Ja, välkomna till det tredje programmet med Agneta och Frida i ABBA. Och idag så är både Agneta och Frida med. Och vi har lyssnat till en låt som heter Mamma Mia och den känner alla igen. Vad tycker ni om den musiken? Vad tycker du, Frida? Om just Mamma Mia menar du? Ja, jag tycker att det är en bra låt. När vi började spela in ABBA-LPn eller när vi hade gjort ungefär den nästan klar, så var väl Mamma Mia en av mina favoriter på LPn. För jag tror den är lite annorlunda, den är inte som alla andra låtar. Det låter bra om den helt enkelt, tycker jag. Varför tror du att många tycker om Mamma Mia? Det är svårt att säga, men det är nog som Frida säger, att det är en bra låt och sådär. Och sen så har vi väl fått ett visst ABBA-sound nu som folk gillar helt enkelt. Och då, ja, de tycker om den. Men man kommer ju inte ifrån att det är en väldigt bra låt, Mamma Mia. Är det en lättillgänglig musik? Ja, de som skäller på säger ju att den är alldeles för lättillgänglig. Jag tycker inte att den är så lättillgänglig. Den kräver i alla fall Mamma Mia och några stycken andra låtar på LPn kräver nog sin lyssning. Ett par, 3, 4, 5 gånger kanske. Innan melodin sitter, för att en del melodier är lite avancerade. Har jag en känsla utav. När du lyssnar på musik hemma, lyssnar du på musik som inte är så där lätt också? Ja, det är både och. Men när man ska koppla av så blir det naturligtvis att man har sina favoriter som man lyssnar på. Och det är klart att de varierar, för det kommer in nya favoriter och det ändras, musiksmaken ändras ju hela tiden också. Men som jag sa igår när vi pratade, att jag gillar soul väldigt mycket. Och det är väl det jag lyssnar på mest nu. Kan du ge något exempel? Ja, Rufus som jag nämnde igår, och till exempel Herbie Hancock. Vi kan väl lyssna på en låt som han har gjort i sin tappning, och det är Watermelon Man. Det är en melodi som jag har hört i många år i olika inspelningar. Och jag tycker om den här inspelningen därför att den är lite udda, den är ganska speciell, och det ska väl alla få höra som lyssnar på den. Herbie Hancock hemma. Springer du omkring då och gör en massa saker, eller sitter du och lyssnar? Jag springer inte omkring och gör en massa saker. Jag sitter nog för det mesta och lyssnar, men jag ska tala om en liten hemlis. Jag brukar göra gymnastik efter den skivan. Jag tycker att den är så bra att röra sig efter. Och samtidigt som man gillar musiken som man njuter av den. Fast för det mesta sitter jag naturligtvis ner. Att riktigt kunna tillgodogöra med allting. Vad tycker du om Fridas musikval, Agneta? Om det tycker jag inte. Nej, vi har väldigt skilda musiksmaker, Frida och jag, som väl har framgått. Men jag tycker om det här i och för sig också, men det är liksom inte mina favoriter. Det kan jag inte säga att det är. Men var och en har sin smak, så är det ju. Vad tycker du om då? Du har berättat om det i måndags, men vi kan ju ta några andra namn kanske. Ja, jag är nog mest inne på poppen då. Jag tycker mest om pop, alltså ren pop. Men det får inte vara hård pop, sån där som man inte kan förstå sig på, som jag brukar säga. Det tycker jag är lite för svårt för min smak att smälta. Men annars gillar jag det mesta i popväg. Men gör du som Frida, så du sitter ner och lyssnar eller gymnastiserar efter musiken? Nej, jag har gymnastiserat så mycket hemma. Vi brukar göra det här på kontoret som vi sitter nu. Men hemma gör jag inte det, utan jag sitter nog och lyssnar i soffan. Om du ska lyssna på en bit nu då, vilken ska du lyssna till? Då skulle jag vilja välja en med Helen Reddy som heter That Ain't No Way To Treat A Lady, som jag tycker är väldigt fin. Och då frågar jag, som jag gjorde i måndags, varför tycker du att den är fin? Den är väldigt udda, tycker jag. Tycker framförallt att det är en väldigt bra låt. Och sen Helen Reddy är en väldigt fin sångerska. Tycker att det är väldigt svårt att säga varför man fastnar sådär. Men jag hörde den låten första gången när vi var i Staterna, och jag tyckte den var jättebra. Så den vill jag gärna höra. Men hur går det här nu när ni tycker om så olika saker? Går det bra att sjunga tillsammans? Jaha, så är det ju här i livet, att man tycker om olika grejer. Och vi tycker ju om, som tur är, då den musiken som vi representerar, både Frida och jag, väldigt mycket.
Och det är ju viktigt när man ska samarbeta. Men sen tycker du, vid sidan om ert arbete, så tycker du om popmusik då? Oh ja, det är sant. Och Frida, du tycker inte så mycket om popmusik, eller? Ja, det beror på vad man menar med pop. Jag tycker ju att det jag lyssnar på är pop, soul. Men jag vet inte. Jag tycker nog bättre om den lite tyngre musiken. Det är väl där våra uppfattningar går isär. Eller våra smak går isär, rättare sagt. Och så tycker du om klassisk musik och soulmusik? Tycker om soulmusik. Den ger mig någonting alldeles extra, en liten kick kan man säga. Men det gör ju även klassiskt, och den tycker jag är väldigt skön att lyssna på när man känner sig lite ledsen eller lite vemodig eller vad du vill. Och bara sätta sig ner och sätta på sig hörlurarna och försvinna långt bort. Eller långt in i musiken, rättare sagt. Den lugnar mig väldigt mycket. Använder du musiken så också ibland? Nej, jag har inte tid. Jag har ju mitt barn som springer omkring som kräver. Så jag lyssnar väldigt mycket på barnplattor nu för tiden också. Som är roligt. Som omväxling. Ja, jag ska tacka er så mycket. Nu tror jag att många vet lite vad ni i ABBA tycker om. Och jag tycker väl att nu har vi inte spelat så mycket ABBA de här 3 gångerna vi har träffats. Vi kanske ska avsluta med en ABBA-låt. Ja, det kan vi ju gärna göra. Det vore ju skojigt. Men jag skulle vilja föreslå att du väljer den själv. Om du har lust. Tack ska ni ha. Jag ska välja en ABBA-låt. Ja, tack ska ni ha.